Hej, hi, hello. Alltså jag vet inte vad som har hänt, men jag är jätteförkyld. Alltså mina ögon kliar jättemycket. Alltså jättemycket. Och min näsa rinner hela tiden och min lungorna är typ så de väser. Och grejen är att alltså jag har duschat och jag har bytt kläder, så det kan inte vara att jag har kvar några katthår. Antingen är det pollen eller så är det katthåren som har gjort så att någonting har börjat förkyla. En dag i Issis liv. Så den här vloggen kanske blir rätt så lång. Vi är kattvakt åt några som har katter. Och ja, vi måste fylla på deras mat och så. Och jag måste sätta upp mitt hår. Var är hår? Där. Kommer ändå att ha sönder studiolamporna, det är jag säker på. Man ser typ fräschare ut när man har uppsatt hår, jag vet inte vad det är. Så, jag ska kolla vad Jules gör. Vad gör du? Jag står här och förbannar våran tillvaro över att vi inte ens har varmt vatten. Och tänker att vi har inte råd att köpa pellets och få varmt vatten heller. Jag står här och skurar min gryta och tänker på hur rätt nättrollet har det, hur usel människa jag är som inte kan försörja min familj. Det gör jag just nu. Allt på grund av ljummet vatten liksom. Går det bra då? Ja, det är det du gör. Det är som en ljuspunkten i det hela. Vi måste gå till katterna. Ja, jag sa att vi skulle gå till katterna. Kolla vad farliga de här ser ut. De är så taggiga och helt, fast de är jättefina. Men de ser farliga ut. Nu har vi fått riktigt många blommor. Och de här ser ut som någon så här typ granatbomb som bara ska spränga. Men den andra kissekatten, hon vågar på riktigt aldrig komma fram. Men den är vid det här. Den är riktiga uppstoppade djur. Ja, den är riktiga uppstoppade djur, fast inte får att det är det. Inte då svartar jag. Jag följer mina händer. Man passar på att följa händerna när det finns varmt vatten. Nu är jag hemma! Och du också? Yay! Ja. Filma inte mot en ljuskälla. Just det. Jag har ändå mycket kvar att lära. Kan du hjälpa mig att ta med jackan, Jules? Nej, jag håller i kameran. Okay. Du har den här svampbobströjan. Det var jättelänge sedan jag hade den. Men jag trodde det var min. Ja, men vi kan dela på den, Jules. Nu måste jag försöka få någon mat i dig. Ja, vet ni, klockan är typ 16:30 och jag har verkligen druckit en enda droppe eller ätit en enda smula. Inte jag heller, men det finns ju på riktigt ingenting man vill. Nej, det är det jag menar. Med. Fattar ni liksom att om det är inte hälsosamt som vi gör. Nej, men det finns inte ingenting någon som är acceptabelt att få i sin. Och nu låter det som att vi inte bort, vi är bortskämda. Men det är inte så, det är bara. Men testa oss för en dag liksom. Mm. Så vad ska jag äta då, Jules Pulsy? I have no idea.
Ja. Jag har typ bara yoghurt. Okej, jag får ju nudlar, men det klagar inte jag över. Nej. Fast men, jo, jag kan inte bara äta nudlar. Jag klagar, för vi har inga pengar att köpa fler för. Och det är bara några paket kvar. Ja, men då klagar jag. Ja. Nej, dun, dun, dun. Seriöst, du smular igen. Grow up! Okej, okay, vi försöker. Snälla, men vad var det att dammsuga då? Jag kan ta upp smulorna. Men jag dammsug. Okej, okay, jag försöker bara hjälpa till. Ja, oj, ja, ja. Vad ska du ta från dammsugan så du slipper stå energi på att plocka upp? Vi snäller med varandra båda två. Jag kan vara snäll och stoppa i kontakten. Ja. Det är ju bra. Och jag kan vara snäll och göra så här. Och jag kan vara snäll och göra så här. Jag måste hålla för öronen, för nu startar jag. Ja, jag hatar dammsugdjur. Det gör jag med. Jag har skydd om det kommer någon. Va? Jag har skydd om det kommer någon. Aha. Ja, jag kom på också. Vi måste sätta till det där windowscreen-film där. För att jag tycker det är fett konstigt med fönstret. Det känns som att alltid någon ska stå där och titta in. Och jag vet! Särskilt nu när det kommer börja bli snart så att man faktiskt kan stå på skaren utanför. Och jag tänker alltid när jag är där på kvällen själv, ja, ni där uppe, att det står någon där. Eller hur? När det är mörkt. Och vet du vem jag alltid tänker ska kika in? Nattrollen! I don't get it. I am totally... Nej men det är jag brukar tänka. Nej men jag brukar tänka på det. Ja, tänker du är obehaglig. Jag vet. Jag vill nämligen ha dem lite så här hårda. De ska inte vara så här mjuka så att de liksom dras in i munnen. De ska vara lite så här små, hårda. Inte så att det knastrar, men så att det är lite... Och det är därför du får ont i magen, för den suger, fortsätter att suga i sig vätska och då suger den i vätska från din mage och du blir hård i magen. För att hålla kvar nudlarna i vattnet under vattnet. Jag sticker med gaffeln i den, då stannar den där. Ah! Man lämnar kvar lite vatten, annars torkar de ihop jättefort. Jag klarar det! Och sen så rör man om, för man vill ju ta allt pulver på samma ställe. Då blir det ju skitäckligt och jättestarkt. Om du undrar varför jag har fett mörkt i mitt rum, så är det för att jag hatar ljuset. Alltså det låter för sjukt, men jag har sagt att jag hatar ljus. Jag mår typ bra när det är mörkt. Alltså, nu låter det som att jag är någon monster, men alltså ni fattar. Och som vanligt så kollar jag på så här YouTube. För att ja, man kan ju inte bara sitta och äta och inte göra någonting. Då blir det ju fett cringe. Jag sitter och skriver manus. Så låter det som att jag skriver en lång film. Till min storytime jag ska spela in. Än så länge är det bara hej, hello. Alltså det vet jag ju, jag behöver inte skriva upp det. Men det är bara för att jag säger ju det. Vi säger ju det i varje video i början. Ska vi fiska, Jules? Ja, vi går och tar. Vad är tricket då? Med vad? Vad är tricket? Bara med Bra fråga. Så på gränsen. Så är det mer än när vi brukar vara och ska fiska gädda och här inte nappa. Okej då. I haven't done the... vad heter det? Horse market. Nej, det har inte jag heller. Nej, och imorgon är det uppdatering, så är det sista chansen idag. Mm. Därför ta båt till alla hem och vänta där. Nästa gång jag loggar in. Just det, Hedda sa... Heddys bäddys är så söt. Vi skärmar med sånt i ansiktet. Åh! Jules är också söt! Mm. And I'm so scared. Brukar jag sitta. Och... bridge. Det var någon som cyklar förbi. Det var frost på apotektaket. Alltså det var frost och det är augusti.
Hur kan det ens vara frost i augusti? Det var vitt och det glänste och nu är det borta när det blev sol, så det var frost. Jag är glad för att det betyder att myggorna kommer börja försvinna. Var inte under bron på riktigt alltså. Okej, Jules säger att hon inte ser en enda fisk. Och det är inte så högt barometertryck. Och ja, så det är inte så bra fiskedag idag, så vi ska plocka bär istället. Vi fick cykelmotion i alla fall. Men jag vill inte ha motion, jag vill slösa på den lilla energi jag har. Nej, men inte jag heller. Vi skulle plockat bär, men Jules orkar inte. Alltså på riktigt, jag är helt färdig. Jag får gå som en gå med att få sig bär till sylt. Jag orkar. Nej, du har fluga här, bara så att du vet. Jag ska gå upp till mitt rum och spela in storytimen. Ja? Hej, hi, hello! Nej, jag kan inte visa frågan. Nu ska jag... gör min storytime. Nu ska jag starta datorn, för jag stänger alltid av den när jag ska spela in någonting för att det ska låta. Nu ska jag gå ner med kameran till Jules, för det är hon som brukar redigera, för jag kan typ inte. Jag vet inte hur man gör. Om ni säger att någon är bra på att redigera, säg det till Jules, för hon redigerar allt på riktigt. Ibland är jag med och hjälper till, liksom hur det ska vara. Men hon redigerar. Hur ska jag öppna dörren nu då? Jag har så mycket, min fot har somnat. Nästa uppdatering för mig tror jag kommer vara skit. För att för mig förra veckans uppdatering var Pandora. Och eftersom det var så stort så blir det säkert en jättedålig uppdatering den här veckan. För de brukar göra så. När det har varit något stort, då blir det skit nästa vecka. Och jag tycker SSO borde lite mer... lika vikt på uppdateringarna. Inte stor, liten stor. Så det gör de fel. Det finns mycket så stora fel. Jag tycker de har börjat bli jättetråkiga och dåliga, om jag ska vara ärlig. Och det är också för att jag inte är glad längre. Då är inte det roligt att spela. Men nu loggar jag in och då ska jag hästmarknaden, för att jag vill inte förlora någon XP ändå. Klockan är 19:35. Och det enda jag har ätit idag på hela dagen är en skål med nudlar. Det är inte hälsosamt. Jag borde äta lite mer så här frukt och sånt. Men vi har inte frukt. Vi har inte råd med frukt. Det är liksom... vi har inte råd att vara... vi har inte råd för det man behöver. Usch, jag borde dammtorka här. Jag har inte gjort det på jättelänge. Och tyvärr så... accepterar jag inte vänförfrågningar. Alltså fy, jag... åh, det kliar skit mycket i mitt öga. Alltså jag mår jättedåligt. I hjärnan, i psyket. Ja men Julesy Pulsy, här står du på bryggan. Du ska sacka rocka. Förlåt jag blir, att jag är så konstig, men jag är typ så här jättehungrig, så att jag blir konstig då. Men vad gör du Jules? Nu står du och gör stallsysslor. Du skulle ju göra hästmarknad. Vad håller du på med? Jules är så söt alltid när hon spelar. Hon virar runt och vet inte riktigt vad hon gör. Okej. Okay. Ja. Då har jag och Jules i Pulse gjort hästmarknaden. Oj. Vad är det som stinker här nere? Och varför kan man inte andas? Därför att jag har ju helt igång pelletsbrännare, så vi ska kunna duscha. Och då blir det fett lite. Därför vi ska behöva fjärrvärme liksom, så vi får syre. Livet med astma. Du får gå ut med komposten. Okej. Varför är det alltid jag som ska ut med komposten? Det får du en enda sopa. Kolla här liksom. Köp minimelon. Kärnfri. Nej, den är inte kärnfri. Varför är det alltid så när de är kärnfri är full?
Vad är du? Oh, tack. Det kommer du. Du stod och tog syre. Ja, det blir riktigt ingen syre när man eldar. Hur ska vi överleva vintern liksom? Fy. Ja, för då måste vi inte typ elda varje dag. Ja. För då är det inte solpanelerna igång. Men de funkar inte för ingen sol liksom. Och det finns, men solen är inte varm. Nej. Fy, vilken tung dag. Jag vet, det här är typ den värsta dagen på veckan hittills. Min mamma bara, alltså, skrev på LAN. Och för er som inte vet vad det är. Alltså det är typ alltså, så att man kan chatta. För att vi orkar inte skrika till varandra om vi vill någonting. Så vi chattar liksom på datorn. Jag ska ställa om tvättmaskin. På samma grad som den är på. Och den är på 40. Så då ställer vi den på 40 igen. Här ska vi ställa den på samma sak. Så, våran tvättmaskin har blivit lite dålig, men ja, alltså källaren är fett läskig. Hatar källare. Så! Jag har lagat typ frukost, lunch, middag, allting stod på så att jag slipper göra det imorgon, för det är onsdags upp till tre. Vad ska du vara till middag idag då? Jag vet inte. Ja, något näringsriktigt, något med grönsaker får du idag. Så får du typ flättar till frukost, lunch och middag imorgon. Du får hänga tvätt. Ja. Jag har inte ens något att ta upp den i. Men vad ska jag ta upp dig då? I found my squid skirt. Look. Alltså de passar ju inte nu. Jag dör om de gör det alltså. Bort med den här. Ofta fortfarande. Alltså de är inte direkt såhär jätte passande. Tack och lov alltså på riktigt. För jag tänkte på det för några veckor sedan bara, alltså, tänk om jag måste köpa nya. För jag hatar det där, alltså nej. Jag önskar att jag kan ha dem där hela livet på riktigt. Mm. På riktigt, kom igen. Var ska jag hänga då? Ja, nu är det så här, förstår du. Jag förstår att det ska bli så här. Förstår bli igen. Okej, tänk så här. De sakerna ska dit. Visst. Men nu är det något där. Mm. Vad kan man tänka ska göra då? Ta ner det. Ja, exakt. Och var tar man ner det då? Dit i hyllan. Precis, det ska dit bland de andra sakerna. Sen, vad kan man göra då? Hänga upp. Eureka, du har klarat dagens gåta! Så. Tack. Får du ställa ur diskmaskinen? Jewel Legend, jag spelar så det fick jag så här första gången någonsin. Unlimited lives. Så jag får köra hur många banor jag vill under 2 timmar. Men nu har jag en tid. Det är lite tragiskt. Du ser så trött ut. Du håller jag på. Jo, men jag hjälpte. Du ser så trött. Ja, ni vet ju, jag hatar lök. Men det är vitkål. Är det? Ja, det är vitkål, så börja inte nu. Jaha, okej då. Jag har tagit en plätta till efterrätt. Alltså, vi brukar inte ha plätta till efterrätt. Vi brukar ibland ha det till liksom middag. Så jag ska äta den och typ göra något, I don't know. Jag ska skura golvet. Jag brukar inte göra det. Eller ibland, men inte alls ofta. Men jag ska göra det nu för att Jules är jättetrött och hon vill ha hjälp och jag hjälper. Jag är jätteful, alltså jag matchar inte ett dugg. Men jag bryr mig inte. Okej, vänta, vad skulle jag skura?
Eller var det dammsugaren som är? Just det, jag skulle... varför tog jag bort dammsugaren? Jag skulle ju dammsuga och så tar jag bort dammsugaren. Ja, nu måste det skuras. Men jag tänkte fråga om morfar kan skura, för jag ska kolla vad Jules gör. Jag måste testa ett par byxor. Som, alltså jag tänkte typ att jag ska... Men alltså jag ska typ ha dem när... När alltså vad heter det? Jag går bort. Jag tappar orden hela tiden. Seriöst? Ja just det, jag ska ha den första dagen av skolan och jag vill inte ens tänka på det. Det är så vansinnigt nära nu så att jag håller på att spy varenda gång jag tänker på det. Men jag vet inte ens om de passar fortfarande så jag måste testa. Alltså jag vet inte om jag ska ha dem för att de låter jättemycket. Alltså vad är det med den här knappen egentligen? Ja, de passar ju fortfarande. Varför skulle de inte göra det liksom? Men de låter fett högt. Alltså om jag går där, alla kommer höra mig typ 50 meter ifrån. Alltså, nu har jag stoppat in tröjan innanför. Alltså det är någonting mer om. Man får typ såhär, jag har inte den här formen på mina ben. Alltså det har jag ju för det är mina ben, men alltså. Sen när har jag såna här former? Alltså det blir typ som att... De typ gör någonting med formerna på benet. Alltså ni ser ju typ. Alltså ni är inte vana att ha sådana här tajta byxor eller. Men så de låter sig jättehögt. Det här känns som en konstig hal. Jag kommer ju dock inte ha den här tröjan. Jag gillar de här byxorna. Så jag älskar vita byxor. Men. Alla kommer höra mig. Jag kan aldrig stå rakt. För jag står aldrig så här till exempel. Antingen står jag så här. Alltså på riktigt antingen står jag så här. Eller så står jag typ så här för att jag orkar inte stå rakt. Hej, vad gör du? Jag sa till dem att jag måste testa mina skolbyxor. Ja, de är ju för små. Nej. Jo, Mia. Nej. Du passar över din muffinsmage. Alltså, det är bara för att jag har ätit nu, den är svullen. Det fanns på riktigt ingen varm vatten. Jag kan inte trumpa ner håret. Jag har sett fram emot hela den här jobbiga dagen. Till en lång, het dusch. Och så går ni och duscha. Jag har på garnen. Har du en skura? Men jag kan inte skura! Och jag har ju faktiskt dammsuga. Jag står ute nu. Och jag vill bara ta lite luft. Jag vill helst ta luft varje natt. Eller varje kväll så här. Och Jules in och skurar. För jag gjorde inte det. Och hon blev så skitsur. Jag sa ju bara att nej, jag kan inte skura. För även om jag skurar så måste hon ju ändå göra om det. Så vad är det för det att jag gör det liksom? Jag fattar inte varför hon blev så sur, men Jules är väl trött idag och då blir hon sur för typ ingenting. Jag är ute igen. Jag väntar på Jules för vi ska gå ut med komposten. I'm completely alone här. Jules fannar sitt hår. Alltså jag är fastklämd här mellan våra dörrar. Ja, du tycker jag att du bara ser ut eller? Jag fick seriöst plats här emellan. Okay, we're going to try if Jules is going to fit in here. You reckon I'm gonna fit in there? Det, jag måste få bort... Det är typ antingen min arm eller så måste jag ta in rumpan. Good luck. Det ser jag strumpan som är i vägen. Issupress. Ja. Ja, du har ganska stor rad. Jo, det gör så. Ja. Vad? Nej. Aj, mitt blygdben. Vad är det? Kan du testa att trycka på mig då kanske jag... Nej, jag gör ont. Men på mig, om du trycker på mig. Men gör ju ont. I don't want to hurt you. Men du får, ja, du fuskar upp en dörr. Nej. Åh, vad skönt det där var. Kedjetäcke alla Jules. Det var faktiskt jätteskönt. Jaha. Jag blev krasad. Vadå? Men vadå? Jag är lat. Trött. Jo, min nuji. Run, Forrest, run. Jag vet. Jag ska filma när jag springer.
Hur många sekunder tror du ta? Ja, ju längre du väntar. Men till komposten härifrån. Kortare tid tar. Till komposten härifrån, hur lång tid? Jag har ingen aning. Gissa. 3 sekunder. 3. Hur snabbt du springer. Jag vet inte om jag vågar. Oj. Hoppas ni tyckte om vloggen. Så tumma upp. Så hörs vi i nästa video. Hej då.